En spelare till, ni kanske har sett honom, Marcus Rodén är med här från och med idag. Han finns med på den reservlista som jag har, och han vart ju tillgänglig här då i och med att han är avstängd sista matchen här inför EM-uppehållet. Så att, han är med oss från och med idag och över matchen på måndag också. Med tanke på att ni har lite små frågetecken på Albin och Levicki också då, som dras med, är han den mest naturliga reserven, ersättaren, om det skulle hända någonting? Om de inte någon av dem skulle kunna vara med då? Han är en av tre i mitt huvud som är aktuell för mittfältspositionen, så att säga, som reserv då. Men den enda som är tillgänglig just nu och öppen på träning. Men vad är orsaken att du har kallat in honom just idag, Erik? Är det någon ny information som du har fått som gör att du tagit dig? Nej. Utan det var mer att tänka till igår, vad kan det ha för folk? Vi fattas lite folk till måndagens match mot Slovenien. Och då kom jag på att han var ju avstängd inför helgen. Och så löste det sig att på det sättet. Ibland är det bra med avstängningar också. Vilka är de andra två mittfältarna som är? De spelar just nu alla, så de är inte tillgängliga. Okej. Nu, Erik, hur är det på vänsterback? För Martin Olsson uttryckte lite sådär att han kanske inte kan vara med på måndag. Du har inte, Ludvig är väl inte med heller. Hur löser du det? Ja, det får ni se. Okej. Är det ingen, kan inte kalla in någon mer där i varje fall? Inte just nu, nej. Det är inga avstängda. Ni kan leta. Hittar ni någon så får ni återkomma. Ja, vi tipsar. Bra. Tack. Jag såg han på gamla.